om den är låst. Jag drar ut här. Ja. Vad är klockan nu? Den är 9:15 är den. Jag hämtade dig vid 8, va? Ja. Sen dess har vi bara åkt runt. Glömt lite grejer. Vi skulle åka och hämta en bil. Vi? Ja, jag ska åka och hämta en bil. Ni ska hjälpa mig med det. Men vi har väl hittills bara åkt och bytt bil och hämtat nycklarna som jag glömde på helt fel sida av stan. Ja. Ungefär. Men vi ska åka och hämta sonens bil, för han hade lite otur igår och krockade med epan. Så den står och är kaputt. Nu är det bara hoppas att det är en ganska smärtfri operation där. Och få upp den här epan på biltrailern. Det kan ju inte balla ur något mer nu. Nu måste ju allting vara på plats. Jag har väl lånat bilen vi kör bara för att kunna dra släpvagnen. Synd på epan i alla fall, men de klarade sig bra. De fick en liten bula, han och tjejen hans. Så att det var ju tur det då. Bilar finns det folk som tillverkar hela dagarna, så att det är lugnt. Kommer få tanka 500 spänn här inne. För att jag har kört runt. Den är bra intryckt alltså. Det här vart inget bra det. Okay. Låste han upp nu eller? Ja, det var tidigare. Ja. Jag tror jag låste upp den. Öppna. Men jag gjorde det. Nej. Men den här lär ju vara körd att öppna, va? Vad sjukt att det var ju, såg vi han eller? Det stod ju två här när vi kom. Och jag bara, nu är de där och ska sno grejer. För det sitter ju baslådor och grejer. Men då är det han som har haft bilen innan. Som är och kollar på den. Man såg i tåren i ögat hans, för det är han som har byggt den ju. Ah. Ah, vad tråkigt, det skulle sluta så här. Jag tror han sa det 3 gånger. Bara, ja, det är trist, men det gick bra för dem liksom. Det har tagit 2 timmar att komma hit bara. Ja, men det är ju... Det kan vara för att jag glömde den här. Ja. Jag glömde den här nyckeln hemma. Följ med och gör en sak lite snabbt. Ja då. Han låst eller? Om den är låst? Ja. Johan, vi har ett problem. Vadå? Vi ska ju ha en ögra fram. Ja. Den ska vara här då. Där. Men vi kan gjuta en ny, för du har perfekt form för det här. Har vi någon gjutmaterial? Jag försöker ta mig in och se om den startar då. Det lär jag göra. Och poppus på golvet, kolla. Jäklar, kolla här! Han sa att han hade lite ont i rumpan, jag förstår ju det. Allt det här har ju bara tryckts in alltså. Jävla tur det gick bra alltså. Det luktar ju parfymavdelningen här bilen. Ja, det är poppin. Vill du ha en? Det är kvar igen. Nej, det är bra. Nej, jäkla tur. Tänk om man suttit i en moppebil. Det är ett bra intryck. Han fick ju en framlykta på köpet här i alla fall. Vart då? Ja, den. Sitter den kvar? Ja. Vänta, jag ska bara... Så det är som en vinst. Jag tror inte jag får plats här, helt ärligt. Men det känns helt konstigt att sitta i. Allt är bara snett. Har du sett hur den ser ut? Ja, men... Åh, här är klockan ens. Den är hel. Nej, men vi får koppla i... Nu får vi vincha på den. Brandvagnen. Allvarligt? Inte gjort för jobb. Nej. Men tror du? Backa med eller? Så kopplar den där.
sett han där. Jag satt han där. Du har sett fisk. På riktigt. Det kommer kännas som att du sitter i... Det är jättekonstigt. Men jag kommer inte komma in. Jo, jag kom in. Ja, men... Du får skicka över det benet hela vägen direkt. Det är ett tips. Jag har ju kollat på NASCAR en gång. De gjorde ju tips så här. Men det känns som att sitta i en barnbil. För det är ganska smal. Det där var ju ännu bättre än vad du åstadkom. Ja, jag var inte alls. Du sitter helt snett, ja. Eller hur? Ja. Ska vi vilja sitta där när han varit så där? Men lite Wunderbaums han har då. Ta rätt på dem. Är det han som plockar ut steren? 700 spänn i framspegeln. Och steren är borta. Det är på riktigt någon som har varit och snott steren. Det tänkte inte jag på. Vad sjukt. Det är det. Ja. Ja då. För folk är ju sköna alltså. Krascha med en bil. Första folk gör åker dit och sno grejer. Den har stått i en kväll. Det är därför jag ville hämta den ikväll, för jag tänkte att annars kommer folk börja sno grejer. Vad är de? Ja, ja. Var det du som tutade? Ja. Ja. Ser du vad han håller på med eller? Jag har ju signat kontrakt med NASCAR. Alla team. Då sparkar på det. Är det något lås på vagnen nu eller kommer den bara tippa över? Nej, det kommer dö. Det är ditt, det är du som står på den sidan. Det är bra, Marcus! Ja. Jag duckar det. Tack. Du sätter i och... Jag är igen. Beredd att bromsa när det går åt helvete. Det kommer du göra. Ja, det är... Men det blir ganska coolt content. Vadå? När det går åt helvete. Du skulle ha tagit låna en billigare dragbil bara. Han gör det mer besvärligt än vad det behöver vara. Jag känner det jag också. Ja. Såg du smidigt gick nöken? Ja, jag menar det. Alltså det är så jävla typiskt, man ska alltid ha de här benen rätt upp i arslet på bilarna. Ja, du ser. Den hade blinkers. Den här hade ju blinkers. Ja, det är lite sjukt. Dra åt handbromsen. Det känns inte som att det händer så mycket. Tryck på fotbromsen då. Det känns inte som att det händer så mycket. Nej. Jag hoppas han står still, för nu släpper jag lite på den här. Men nu får du inte släppa någon broms. Jag kollade ju på avsnittet med Bergarberra, så jag vet ju hur man ska göra. Okay. Släpp bromsen då. Jag vrider hjulet lite ditåt. Ditt höger. Höger? Ja, ditt höger. Ja. Bromsen då. Okay. Great success. Klättrar du ut här då? Ja, jag körde en bail. Vad heter den? Det är junior. Ge det ett försök. Men här! Den här var väl rätt borta. Ja, den där kan vi inte ha där.
Funkar handbromsen eller? Ja, jag tror det! Så. Du behöver inte vara försiktig med bilen. Du kan göra det här mest fan du vill, men... Vill du ha ett glas av gåfodral? Ja, kan du ta. Jaha. Tjena! Aldrig varit med om osmidigare. Va? Ska du ha det här eller? Nej. Men vad är det med dig? Du är på rätt sida! Jag tycker jag har bra skor på det här. Du kan ju inte vara skonare sitter när det gäller, 85% av resten av kroppen som behöver ge med sig. Jag kan inte böja benen! Med pannlampan har varit så upprörd. Tack! Det är inte bort den där. Det tar sig ingenstans. Ja, den är inte rika liksom. Alltså det luktar nog så fruktansvärt med doftgran. Varför luktar det parfym? Ja men har du sett hur det ser ut i bilen? Men det kan inte vara det. Jo. Nej. Ja men. Det är här det luktar. Men det luktar inte när jag satt, det luktar inte när jag satt i bilen. Ja men du är avdomnad. Ja men det luktar här. När jag kom ut. Precis här. Fan fett. Det luktar jättemycket parfym här. Alltså den här. Här sitter den här. Vad sjukt, det är deras helisen. Ja, det är ju sällan sån då. Ja, vart det 500 spänn extra, vad där. Det här är bra med power, faktiskt. Den har ju varit typ här skulle jag säga att den är. Den har ju åkt in quite a bit. Jag är så rädd att ta i, Marcus. Ta ner det. Hon tog sig i alla fall ur bilen på under 40 minuter. Så. Vi är bra på olika saker. Ska jag hjälpa dig med någonting, Marcus? När du gör allting åt mig? Du kan spänna bak. Ja, men hur spänner du då? Fast. Jaha. Typ så, eller? Det går svindra. Hur är det? Men varför luktar... Är det du som luktar parfym? Ja, men han kan ju inte lukta så här, eller? Ingen har en parfym som luktar så här. Men varför luktar det parfym här ute? Lugna. Det är precis här. Ja, jag håller med. Jag vet inte. Det låg en parfymflaska i bilen, men den, jag lyfte på den och kollade på den. Den var ju helt... Bak luktar jag så mycket parfym i skuffen. Jaså? Ja. Den här ska nu alltså till... Vi sänker den i sjön bara. Backa ner den här sjösättan som en båt. Kopplar väl lös allting. Nej, den ska väl till någon som jobbar med sånt här. Bara för att de ska typ titta på den och säga att du, vi kan inte laga den här. Nej. För jag misstänker att de kommer säga det. Det hade jag gjort om jag hade jobbat med sånt här. Men allvarligt. Kolla. Hur gjorde man det här då? Det här har jag sett på TikTok. Filmat. Alltså du... Så. Nej, jag kommer inte ihåg hur man gjorde det. Det är därför det här gallret sitter här, för man ska knyta dem i det. Känner du så här, Marcus, att vad kul nästa gång Johan ringer och frågar om du gör någonting? Lyssna inte på. Tack. Vi får ta avinstallera TikTok för dig alltså. För det här. Men det ska bli snyggare. Det är det. Alltså det var bättre. Jag gjorde så här. Ska du på L med så här. Jag gjorde så. Men det gör ju jobbet. Jag släcker lampan här inne. Ja. Så. Hur kan det här ha blivit så här? Det är säkert. Det är någon som har varit pilla, vet du. Ska folk pilla på allting. Bra, snyggt jobbat alla inblandade. Vi har på i 3 timmar nu tror jag.
varav typ en halvtimme att lasta bilen. Ja. Men vad sjukt, du satt i den bara. Ja. Tyckte du var mycket plats för höftpartiet? Nej. Nej. Jag tänkte vända här, ja. Det var inte alls så. Men här må jag kunna vända, va? Nej, det var inte en väg där. Nu, kom och kolla. Jag vet inte han, jag måste göra något här bara. Ska vi inte bara skita och tippa den och rulla av? Så här. Släpp bara. Skön vinkel på rampen. Ja, men det var ju det jag sa från början. Vi ska gasa upp den här. Tänk dig någon som har gjort det. Inte för att man kan tippa vagnen. Och bara kört upp så här. Vänta, här ligger det grejer i dörren. Ja, det var boxerad bra. Här var en till poppet. Må ju ta allt av värde. Åh! Oh! De är hel. Brickorna. De har legat i här. Vad sjukt. Det må ju vara de som är till fodralet. För det sa han. Han pratade med ett par briller i dörren. Men nej, nej, de är paj. De här har ju överlevt. Det är någonting mer. Den är lite intryckt, dörrfacket. Marcus! Johan! Kolla vad jag hittar. Den låg, i den intryckta dörrfacket. Åh, hej! Vänta, ska jag öppna dörren? Jag håller här, för här är en vass kant. Så du inte skadar det. Öppna dörren! Var försiktig med mig. Hur går det där? Det är ju benen på andra sidan nu. Titt. Alltså det är ingen risk att du glider stor i en kurva. Nej, du sitter bra. Tror du jag kan ta en kurva lite snabbt nu eller? Nej, det tror jag. Du kan ta den i 30, för det är vad den här går. 40G kanske. Sväng lite mot mig. Hopp! Men om du bara lägger lite broms och så puttar jag lite. Jag har lagt ur all broms. Den här borde ju liksom... Typ så. Går det med rampen här? Va? Är jag på rampen alltså i linje? Ja, jag ser så ut. Jag... lita ja, inte herregud. På mig, tugg du. Sväng lite, lite hit. Stopp! Ja, men då... Nu, full fart bara. Då åker vi, boys. Åk! Framme! Och väldigt odramatiskt. Det där var... Det där gick lite... Bört, smidigt. Nu ser det ut som att du har blivit påkörd här. Precis där du står. Vi skulle gjort bromsspår in här innan vi ställde hit den. Ja. Hade sett ut som att det hade skett. Nej. Det var ju tråkigt. Men nu står det här. Den där får de ju tillbaka sen. Var på höger sida? Kan du inte lägga ut en blockigt annons då från den här vinkeln? Härifrån. Lätt krockad. Knappt körd. Knappt ramsned. Nej. Racingstol på förra plats. Ja. Sidan. För detta NASCAR-bil. En svetsad förhördörr. Ingår ej dubbla poppis. Precis. Så gick det att lägga nyckeln i brevlådan. Du la den här. Ja, men jag har ju lite svårt. Du hade glömt den och åkt ifrån. Men jag visste att jag la den där. Nej, jag hade ingen aning. Jag la den där för att jag skulle veta att jag la den där. Så, nu har vi släppt av Marcus och Carl heter han. Tappa orden, det är lite sent. Det tog lite längre tid än vad jag trodde. Det brukar ju vara så när man ska göra sånt där. Allt tar längre tid än vad man trodde. Sen att jag glömde nycklarna till BMW:n gjorde inte saken bättre heller. Men nu är den på plats i alla fall. Tråkigt att det vart så där, men huvudsaken är att det gick bra för de som satt i bilarna. Får man säga. Tur att det fanns airbags och grejer. Ja, det var läskigt, speciellt när man satt i bilen. Man såg att den var ju verkligen intryckt på sidan där, så att han sa det grabben att han hade fått som en smäll i skinkan. Jag fattade det efter att jag suttit där själv. Att det kan inte vara kul att sitta där när det är small eller. Nej, hoa. Obehagligt. Tur att det gick bra.
ändå. Men så är det, olyckor händer. Och så länge det är materiella ting så... Ja, det är tråkigt men det löser sig. Värre när det blir skador på folk. Det vill man inte vara med om. Stort tack till... jag har ju lånat grejer för allt där. Jag lånar en biltrailer och sen jag lånar den här bilen. Svinfin bil alltså. Den här, sån här vill jag ha. Och så tack till Marcus och Carl då, som jag släpar med på det här uppdraget som kommer sen lite sent idag. Nej, nu ska jag åka och lämna igen den här bilen. Sen ska jag åka hem och sova lite. Kul att ni tittar i alla fall. Vi hörs nog mer framöver. Hej!